I den här uppgiften så har jag en femhörning som har en omkrets på 19 cm Vad är x? Och Omkretsen får jag ju fram genom att lägga ihop alla de här fem sidorna Och då får jag göra det och jag vet att det här tillsammans blir 19 Så, så kan jag säga det att 19 är då tillsammans som den sidan plus den sidan, alltså x plus x minus 2 och så sen den här sidan som är två stycken x och den här sidan är x minus 1 så blir det plus x minus 1 och den här sidan är x plus 1 plus x plus 1 och då ser jag att minus 1 och plus 1, de två Tar ut varandra Och så får jag lägga ihop de här sidorna Jag har x och x, då har jag två stycken x Och så sen har jag två stycken x till, då har jag fyra x Ett x till, det är fem x plus det där xet, då har jag sex stycken x Så jag har sex stycken x där och på den här sidan så har jag 19 Förutom det så har jag minus 2 Minus 2 sådär och då tar jag och lägger till två på båda sidor Så jag skriver så här då Vi säger plus två här Och Plus två på den där sidan Så får jag 19 och så ska jag lägga till två så får jag 21 Och 21 är då lika med 6 stycken X Sedan vill jag få xet ensamt på den här sidan Så måste jag dela med 6 och när jag gör det så måste jag dela med 6 på andra sidan Kvar här då på min högersida så får jag x Och här får jag 21 delat med 6 Och jag vet att 18 delat med 6 det är 3 Och jag vet att 24 delat med 6 är 4 och 21 här ligger precis mellan 18 och 24 Så därför måste det här bli då 3,5 Så rätt svarsalternativ är då D 3,5